Hej hörni, välkomna tillbaka till en ny härlig video på denna kanal. Idag är det den 7 september, klockan är typ 10. Och jag sitter och kollar igenom klippen från när jag träffade Dean. Och inser att jag har raderat början på videon, så härligt. Eller jag insåg faktiskt det under tidens gång också. Men ja, nothing makes sense nu när jag tittar igenom utan starten såklart. Så jag tänkte väl bara uppdatera er lite för att jag ska kasta er in i den här lilla vistelsen. Men ni måste nog förstå lite innan jag sätter in första klippet, annars kommer ni vara helt förvirrade. Jag står i alla fall och pratar om att planerna ändras hela tiden och sådär. Jag hade ju bokat in ett hotell till mig och Dean den 1 till 5 september. Och tanken var ju såklart att jag skulle ha 4 dagar med honom. Men sen fick vi en spontan boss trip inbokad som jag såklart var tvungen att hänga med på båten. Så han fick sitta och vänta på hotellet och jag åkte iväg med båten från Aten precis när han kom in till Aten med sin båt. Och jag är liksom stressad under den här trippen också med bossen för att allt jag ville är ju tillbaka och hoppa av och hänga med Dean. Eftersom att varje sekund jag är på båten missar jag med Dean. Hans flyg hem var ju bokat den 5:e på morgonen så att det var ju tidspress. Men i alla fall, här sitter vi i Santorini och bossen ändrar liksom planerna hela tiden. Vilket är jättefrustrerande mentalt också. Du ställer in på en sak att vi ska vara tillbaka den här tiden och sen ändras det och ändras och ändras. Och det här klippet är ju liksom den 2 september, dagen jag ska träffa Dean. Så allt som händer här då är ju, eller som jag pratar om, är ju liksom på dagen jag ska komma tillbaka och träffa Dean. Så varje liten sak de gör drar ju ut på tiden. Och det är en lång resa tillbaka så att ja, det är det jag pratar om i alla fall. Så jag tänker väl att ni får kika igenom. Jag slänger in klippen här nu. Och sen så fortsätter vloggen efter det. Så enjoy. Ja, men 8 timmar tillbaka till Aten. Så att vi kunde vara där liksom typ mitt på dagen. För att jag kan ju liksom hoppa av båten så fort vi kommer dit för att vi har kommit överens om att ja, skitsamma, jag jobbade en extra dag förra veckan. Men så drar det ut på det hela tiden så att de lämnade inte igår kväll och så blev det morgon. Och så valde de att då åka klockan 8. Och jag bara okej, men det är inte så farligt, då är jag väl där på eftermiddag någon gång. Sen ville de stanna och bada. Och efter 4 timmar vi hade liksom varit där vid klipporna. Så jag bara, hallå? Ska de hoppa i vattnet snart? Då har de bara suttit liksom och stirrat typ. Inget händer. Och sen när vi hade planerat att vi skulle lämna klockan 3. Så att jag var tillbaka i Aten vid 9:10. Då väljer de att hoppa ner i vattnet och bada. Så nu är vi liksom senare och senare och senare. Så att nu står vi här den 2. Och jag kommer inte vara framme på hotellet förrän typ, alltså jag vet inte, 1 på morgonen, alltså midnatt. Så att nu har liksom jag missat hela gårdagen, jag har missat hela idag med Dean. Men jag hade min breakdown igår. Och idag har jag väl bara flytit med alla dåliga nyheter liksom. Oj, men gud, svag man har blivit. Så ja, nu får jag väl bara vara glad över att jag får se honom i alla fall 2 dagar förhoppningsvis. Imorgon och dagen efter. Sen hoppar bossen på igen då. Och då flyger han hem till Australien. Ja, så får vi se när vi ses nästa gång. Det blir väl om 3 månader igen eller något. 4 kanske. Kul. Älskar det här livet. Men i alla fall, jag tänkte att ni skulle få följa med. Jag vet inte vad jag kommer filma. Eller hur mycket tid jag vill lägga på liksom det här när jag är med han. Men jag tror i alla fall vi kan få till någon video. Så häng med på och träffa Dean.
Yes. So you do a figure of 8 line. Say the line was going through like say it was like on a fender, and you're putting it on a hook, but you go through a little hole. You do a figure of 8 as like a safety at the end. Say like the line goes loose, Yeah. and it starts falling. That's gonna go through that hole and then like get stuck there. It's like a stopper. Ah. Nice. Show me another one. Then you got bowline. You know your bowlines. This is like the general one. That will never come undone. I saw one on Instagram or TikTok or whatever, and she said she always do this one so it's like inside, but then you can do. That's the bowline. But she was just like, why do I not do it so it's on the outside? Because you can do it on the outside as well, but it was just natural for her to do it on the inside. I don't know. Maybe she's got more chance of slipping. Nice, thanks. So you create a hole. And then there's just your bunny rabbit. Your bunny rabbit comes out the hole. It runs around the tree. And then it gets scared, so it goes back down into the hole. Is that how you learn it? Yeah. Okej, så om ni inte förstod det så har jag nu mött upp Dean. Jag kom hit, ja, när var det? 1 igår natt. Schemat ändrade sig ju såklart igen. Så ägarna lämnade egentligen aldrig båten utan de sov kvar. Men som tur var fick jag dispens att hoppa av ändå. Så jag snek av båten där vid 1 och kom hit till det här hotellet. Nu ska vi ta en drink i baren och sen åka till ett jättefint, det är typ en annan resort vid en lake, jag ska visa er, och käka middag. Nu sprang jag bara ner till poolen igen för att jag tappade en ring, så jävla irriterande. Men jag får gå dit imorgon för det är stängt. Och det suger för att jag vill ha min ring. Men ja, så nu ska jag spendera, vi vet inte hur lång tid. Allt jag vet är att Dean flyger hem den 5:e på morgonen. Men jag vet inte hur lång tid vi har tillsammans. För att ägarna kan hoppa på imorgon igen eller dagen efter. Eller inte alls, vi vet inte. Så jag inväntar svar och hänger här så länge jag kan till den 5:e. Sen så flyger han ändå hem. Men så det är update från mig just nu. Men som sagt, nu är jag på väg upp till baren. Jag ska möta Dean då, eftersom att jag inte hittade min ring. Hello. Did you find a friend? Yes. I didn't find my ring. You didn't? It was closed. Hello. Hey. Oh. Cheers. Min älskling. Thanks. Hello. What you doing? What you doing? He's on my side now. Thanks. It was in my toiletry bag. In your toiletry bag. Yeah.
It's a new day today. It's the 4th of September and I didn't film so much yesterday, but why do I speak English? I think that's because you are next to me. Anyway, we are on the way into town and we just chilled about around the pool this morning and just had the buffet breakfast, and I also managed to delete the start of this video when I went through the memory card, so that was great. We're going into town because Dean's friends from Australia is in Athens, which is crazy. Like, they just hear the days we have off from work, you and me, which is fun because then we can meet up and have a drink together. So we're just gonna stroll around, have a little shopping, maybe take a massage, Buy each other a present. buy each other a present because we didn't have time to do that. So I'm gonna go in and find something that I want and he pay, and then he can go in and find something he wants and I pay. It makes it a little bit more Exciting. yeah. So that's what's happening today, and then we go back to the hotel and have sushi night at the Japanese place, I think. And then he flies back tomorrow to Australia and I go back to the boat. Anyway, come on. Show me. Wow. Fancy. That's nice. And you can like fold it up. Fold these up. It was like, Sorry. YouTube is back. it was like saying that it was like, oh, we'll go up now. They say to go. Early, yeah. Now we went to another place from the rooftop. This is more like a happy hour place. So I get like an Aperol for €7.50 instead of throwing up for the same price. So that's so much more worth it. Is that what we might get? Wait, where does it say this is the club? Our last view was over there, weren't we? Yeah. I think I'm on. Look at me first. Oh, No. beautiful. Cute. Expensive. Look at the view and just close your eyes. Look at the view and close. Pretend like. Tap, tap, tap. Look at you. Please, hello. Always have to wait. You can eat now. Thank you. You're welcome. Fab can record you eat. Oh. That's a fail. Idag är det i alla fall den 7 september. Klockan är som sagt runt 10. Min kamera tickar rött. Får vi se om jag hinner prata klart. Det är helg och vi skulle egentligen få på bossen då, som jag pratade om i videon här med Dean. Vi skulle ju få på bossen igen när jag kom tillbaka från Dean. Jag fick mina dagar med honom, så jag behövde aldrig lämna för att bossen kom aldrig. Så nu är det helg, båten är redo och klar och vi har fått ledigt. Så jag ska bara dricka upp min kaffe och sen ska jag dra till stranden, tänker jag, och bara chilla. Det är perfekt väder, det börjar liksom, högsommaren börjar ta sig mot sitt slut.
Så just nu är det 28 grader, det är fortfarande varmt, men vi snackar liksom inte 35-40. Så det här är perfekt sol- och badväder. Så det är planen för idag, inte mycket mer än så. Vi har spelat paddelmassor efter jobbet. Igår, massor, 2 gånger. Ja, härligt. Men vi får se, det kanske blir paddel idag igen. Så det är i alla fall svinkul. Jag har saknat att spela paddel. Och saknat att typ haft ett liv utanför jobbet. I allmänhet. Men jag vet inte hur lång videon är med din. Så jag vet inte hur mycket jag kan filma idag. Det kanske blir skitlångt. Men vi får se. Men i alla fall, häng med till stranden. Okej, eftersom att det är helg så är allting super fullbokat här på Boulevard. Men vi lyckades få 2 bäddar. Och vi betalade 30 euro delat på 2 då, så 15 var. Det blir helt okej, tänker jag, för en hel dag. Jag ska beställa in typ en sallad och lite drinkar. Så nice. Nej men, och där var helgen över. Idag är det måndag och jag är tillbaka på jobbet. Eller, jag bor ju på jobbet. Men ja, ni fattar. Idag är det jobb som gäller. Igår kväll så låg jag och kollade igenom mina egna videos. Men bara, ja. Men jag låg och kollade igenom mina egna videos från Australien. Alltså så mysigt. Men jag saknar Australien så mycket. Jag kollar på de videosarna. Och typ att jag känner mig så här limiterad, heter det så? Begränsad att filma här på båten. Alltså jag har inte mycket ytor att jobba på liksom. Australien var mycket lättare. Mycket utflykter och sådär. Men vi kommer ju dit också. Så stå ut. Men jag tänker att nästa video blir en typ frågevideo. Alltså frågor ni har ställt längs säsongens gång kring yachting. Och allt sånt. Så jag tänker väl kanske att jag filmar in den idag medan jag städar eller liknande. Så att ni har något att kolla på under tiden jag svarar på frågor. Så får vi se hur det blir. Men tack för att ni hängde med på den här videon. Så ses vi nästa. Glöm inte att prenumerera och skicka gärna en like. Ha det gött. Hej!